Datta som gör sig illa också i samband med det där, och även Keen får en smäll. Ja, smäller den ihop ordentligt. Det är väldigt, väldigt fint och följsamt av Validatta som tidigt upptäcker att oj, här får Højfeldt problem i löpningen med James Keen och snabbt faller in bakom. Keen får bollen lite för långt ifrån sig och hinner in emellan. Bra försvarsspel.